Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det bra som vanligt. Ja, mina kära vänner, lyssnare. Idag har jag faktiskt min underbara fru med mig. Så vi hälsar Malin hjärtligt välkommen. Och så ska vi fråga hur det är med hon. Hej Malin, hur är det med dig? Hej José, det är bra med mig. Jaha, det var ett tag sedan du var här och gästade podden. Det var ju ett tag sedan, ja. Ja, vart Ja. har du hållit hus? Ja, vars är allt hus? Jag har varit nedgrävd någonstans Jaha, på ett trevligt ställe. ja, på jobbet då alltså. Mm. Och skolan. Ja. Ja, det är ju trevligt. Mm. Så det är ju bra. Hur går det i skolan då? Ja, det går bra. Jag är ju Ja. klar med ett ämne och nu håller jag ju på med mitt andra ämne Ja. som jag är klar med omvårdnad 1 är det ju då. Ja, första nu- kursen alltså. Ja, Ja. och nu är det omvårdnad 2 och nu har jag sökt in till anatomin Ja, och den känner jag, fy fan. ja men anatomin är Jo, kul. det är roligt, men inte när du ska komma ihåg alla namn på hela kroppen, alla skelett och Ja. allt. Är det på latin det eller? Ja, fast vi får ju lära oss de svenska orden om vi vill och bara kunna det. Okej, Så att- ja, men det är ju bra. Fast det är ju bra att kunna både och faktiskt. Om Ja, jag ska ge dig ett tips för... jo, men om jag ska lära mig alla ord på latin och så kan jag ändå ingen latin. Alltså förstår Nej, men alltså jag menar så här, vet du. Att du lär ju dig orden på svenska och sånt där. Nu låter jag lika dum. Nej, det är inte dumt för det är inte lätt. Alltså det är ju som om du skulle ta det på engelska. Tänk om du hade fått göra hela kursen på engelska. Mm. Och plus med latinska ord. Ja. Ja, så nu menar jag tänkte det är ju bra att kunna för om du hör till exempel en läkare eller en sköterska eller vad det nu kan vara. Mm. Säga, pankrit till exempel. Ja. Köldkörteln. Man har ju hört några Ja. latinska ord, ja. Så man bara, vad fan är det för något? Ja, nej, men det är det jag menar, bara att du kommer ihåg, typ känner igen orden. Ja, Så om de säger ja, då vet du, ja men det är ju det. ja. Det är men, så, inte så att du ska uttala det. Jag kan fan knappt uttala det och jag kan ju spanska. Mm. Och spanska och latin är ju väldigt likt varandra. Alltså, Jaha, det okej. är Ja. ganska Ja, det är ingen nära i aning. vissa ord Ja. och sånt där. Det är ju, spanskan kommer ju från latin. Mhm. Mm. Det var... Jo, men det tror jag att du har berättat Ja. förut någon gång. Ja, men du, Ja. vad jag tänkte så här. Vad ska vi ta upp för ämne idag? Eller surra om idag? För alltså, du vet ju hur poddarna är. Ja. Det är liksom, har jag en gäst och man intervjuar dem, men de ska berätta sin livshistoria eller någonting sådär. Då vet man ju. Men nu tänkte jag bara så här, vi gör en podd som vi pratar om vad vi vill. Ja, men då tycker jag att vi ska prata om sociala medier. Sociala Nätet. medier. Alltså Nätet. beteendet. Ja. Alltså hur folk beter sig, influenser och allmänt folk. Ja, hur de kommenterar och hur, alltså Ja. överlag alltså. Ja, men Vilka precis. idioter det finns alltså där ute. Men, Alla jävla idioter där ute som inte har egen tankeförmåga. ja, Typ. nej men alla får ju en egen åsikt, men sen finns det ju gränser på hur långt de går. Ja, men precis. Och så Alla därför, hjärntvättade idioter höll jag på att säga. ja, nej men alltså det är ju, ja, alltså jag säger så här, jag tycker alltså det är ju så sjukt moralen, för det har vi haft faktiskt lite grann i podden och sånt, det vad man har för ansvar och på sociala medier och att folk tar efter så mycket och tror så mycket på typ en influencer som bara, titta nu är jag i Dubai till exempel. Värsta lyxen, man bara, är du verkligen där? Ja, men Man precis. vet ju inte längre. Nej, det är det som är så kul. Allt, om man följer en viss influencer och vi säger att den, är i Dubai och den lever världens lyxliv. Ja. Nu tar vi det som exempel, att det är en så här
har massa pengar, lever och är utomlands hela tiden och bla bla bla. Ja. Alla... Är det verkligen så då? Nej, det behöver ju inte alls vara så. Nej. Alltid. Det kan ju också bero på, de kanske är i Dubai på grund av ett samarbete. Ja. Men det ser ut som att de bara åker dit, alltså privat. Ja. Till exempel, så kan det ju vara. Och sen... Men alltså jag tycker att det är väldigt vilseledande egentligen, om man tänker så. För man ser ju såna här som lägger upp bilder på värsta bilar, kläder, smycken, klockor och typ allt sånt där. Men sen när man börjar kolla lite grann så ser man ju att, vänta nu, visst, vissa influenser tjänar ju bra, men många andra försöker ge ett sken av att ja, titta, jag har varit influencer, jag tjänar massa pengar och har råd att köpa massa dyra kläder och klockor och allt sånt där. Men i själva verket så har de Klarna, typ alla de här jävla bolagen som finns. Jag visste att det är ju inte det största problemet så. Nej. Att de... Ja, visst, det är ju inte hälsosamt för barn att tro att... Nej, för de ger ju ett felaktigt sken, alltså om att titta, jag har så här mycket och jag har lyckats och jag sitter bara och typ pratar om dumheter, det är inget viktigt. Nej, precis, men det är ju det som är det farligaste också. Om du är, ju större du blir, ju fler följare har du. Ja. Och... Men folk verkar ju gilla drama. Skoja inte. Drama. Alltså jag tycker också om drama. Jo. Men när det går... Till en viss gräns. Till en viss gräns, ja. Men när det drabbar människor utanför. Som inte har med saken att göra. Som inte är någon influencer. Som inte är i närheten. Nej. Som inte har uttryckt sig om någonting. Nej, blir bara indragen i ett jävla drama på något sätt. Det är ju väldigt... För vi vet ju alla, det är ju inte bara i Sverige utan det finns ju i USA också som man har sett en del. De har ju blivit dömda vissa, på grund av att de har kanske, här i Sverige också, blivit dömda för brott på grund av förtal och sånt där. Misshandlat sina barn. Ja, det också. Men nu kan vi börja om från början, för nu börjar jag bara prata om något som inte... Ja, men många till exempel gör ju, det är som barnkanal egentligen. Ja. Att, det är ju för barn. Men det är barn tittar på dem. Om jag säger så här, jag är emot att säga och hänga ut saker, men det är bara att säga det. Största influensen i Sverige. Han började ju med att vara äcklig på nätet, var med i en massa sådana här, något program där de söp och betedde sig illa och allt möjligt. Han uttryckte sig väldigt kvinnofientligt. Han vart anmäld av sin fru tydligen, har jag läst på nätet. När hon var, de träffades när hon var 17 och han var 26 tror jag. Ja, något sånt där. Något sånt. Alltså jag har bara läst snabbt och kollat och det fastnar. Och det är liksom, han är störst. Han har ett ansvar. Absolut. Gentemot sina följare och svenska samhället. Ja, absolut. Men han skrev ju en bok. Ja. Ja, innan boken så var det ju liksom, han betedde sig väldigt illa. Det var väldigt kvinnokränkande och typ allt det här. Han var till och med polisanmäld av sin egen tjej. Ja. Fast hon drog tillbaka anmälan, tror jag att det var något sånt där. Jag är inte så insatt, men jag nämner bara det man har hört lite grann. Bara för att ni ska förstå lite ämnet sådär. Ja. Och sen skrev han en bok när han vart äldre. Då bytte han ju från att vara den här äckliga, vidriga, kvinnokränkande människan. Lite smårasistisk också. Han hade väl något så här dagens runk eller något sånt här, tror jag. Alltså det var så sjukt. Men han har väl klätt in sig i bajs och jag typ läste det också. Ja, alltså han har väl haft sex offentligt, höll jag på att säga. Men, men på video, med en sak, samma idé. Men han var väldigt, inte den här personen som hamnar
Ja, men i finrummen om man säger Nej, så. direkt sådär. Men det vart en omvandling där efter ett tag. Då började ju med såna här skämtvideos och typ skoj och typ allt sånt där. Ja, men pranks. Pranks, ja pranks. Så Det är ju inte ingen hemlighet om man Nej. säger så. Nej. Så lilla Jockiboi med andra ord. Ja, Ja. det är ju ingen hemlighet. Det är ju Nej. bara att... Alltså det går ju en dokumentär på SVT. Jag tycker den är svinbra. Ja, det är så jävla spännande. Ja. Och jag tänkte på det här med boken. Och han var ju gammal när alltså jag kan ju verkligen säga bu eller bä om det har hänt eller inte hänt. Nej. Men det man får sken av är att det är påhittat. Absolut. Det är inget... Eftersom han har ju alltid stöd sig på att allt finns ju i hans journaler och sospapper. Ja. Men det stämmer ju inte riktigt. Nej. För den här, snubben som gjorde dokumentären, han är ju väldigt skicklig. Bo-Göran heter Ja, han. Bo-Göran. Han är väldigt skicklig och han, han har ju vunnit guldspadar och typ massor. Jag vet inte om det är från 2010 och fram till 2024 eller 2023. Men han och sånt är där. en känd och bra jättekänd, journalist. han är bra och allt sånt där. Det är bara att kolla upp liksom. Ja, och det är liksom han är seriös. Han är seriös. Det är inte någon så här typ Anjo Banjo som låtsas vara Sveriges journalist, bästa vem kallar journalist. han sig? Vad heter den här gubben som gör... Josef. Ja, men det är någon gubbe. Han heter Josefsson i alla fall. Ja, han kallar ju sig... Han bara att det är han som är den här Josefsson på sociala medier. På YouTube och sånt där. Man bara, du är inte ens i närheten. Alltså, vad har du varit med i? Biggest Loser, du var den enda som gick upp i vikt. Där. Alltså förlåt, men jag blir så irriterad men på alla de här. Han förtjänar ju inte mer än skräpet. Nej, men sen är det ju så här. Vi ska ju inte prata illa om folk så, för vi känner ju dem inte. Vi vet inte. Han är ju bara... Han vill ju ha tittare. Alltså, han tjänar visningar. ju visningar. Tjänar pengar på drama och förstör livet för andra människor. Ja. Det är helt klart. Alltså, det av det som har framgått så är det ju det de har gjort. Ja, men det är ju bara att kolla innan. Alltså, från han började ta upp och göra 100 videos om en person. Ja. Och hänga ut en viss person på... Alltså, och gör typ 100 videos. Del 1, del 2, del 3, del 4, del 5. Och vad kommer fram i de där videos? Ingenting. Nej, inte egentligen. Ett skit. Inga för det konkreta första, bevis. Hans så kallade bevis, det är för det första inga bevis. Det är något han hör av en annan person. Ja. Och ibland är ju till och med det påhittat. Ja. Att han säger, ring mig eller skicka det här och säg det här har jag sett och hört om och bla bla bla. Men oavsett om du ser eller hör, du måste ju kunna, se vad som är sant och vad som är osant och vad som är verklighet och vad som inte är verklighet. För jag tycker så här, det där så är ju barn och ungdomar och såna här människor som inte har något annat än att sitta framför och följer såna här slaviskt. Och det värsta är ju att såna här människor som är så hatiska som han är ju på riktigt en hemsk människa. Ja, han är väldigt hemsk. Det måste jag säga. Alltså, det är ett under att ingen som han har hållit på att hänga ut så mycket som han har gjort och tagit livet av sig. Ja, eller att han inte har träffat på någon som hade tagit livet av han. Ja. Ursäkta, men det är sanningen. För så som han hänger ut människor, till slut, om inte den personen hade varit en sån person som skulle ta livet av någon, så hade de blivit. Alltså, så hade man kunnat bli. För så som han pressar på människor, alltså attackera fan. Jo, för det var ju ett tag, någon gång där hörde jag alltså att det var ju om psykisk ohälsa. Ja. Han spydde ju galla över de som hade psykisk ohälsa. Har jag för mig. Jo, men det var någonting om det. Ja. Och så sen något annat och så sen mot
transpersoner och typ, ja, om vi säger HBTQ och sånt där. Man bara, känner du ens de du pratar om? Nej. Vet du ens vilka människor det är? Nu spekulerar vi ju bara här om det man har sett, det man har hört. Ja. Hur de beter sig. För det är det som är själva grejen. Att det är beteendet som är där ute. Det är inte människan som, om man säger så. Nej, men vi pratar ju om beteendena. Ja. Och att vara en stor person på en plattform där du får med dig en massa människor. Typ som soldater, en armé. Ja, men precis. Och de har ju inget kritiskt tänkande heller. Nej. Utan de har ingen egen tankeförmåga. Och de vill inte heller höra den andra sidan. Nej. Och hör de den andra sidan, då är det som att det bara går in och ut. Eller om det ens går in. För de är så fast vid att, nej men så här är det. Jo. Det är så här. Jag har hört det. Han har sagt det. Ja. Man ser ju kommentarer. Ja, men Annie har sagt det här. Ja. Man bara, jaha, okej. Annie har sagt, kungen har sagt det här. Skulle du också säga då? Ja, men det är som att det de säger, eller det han säger, hans ord är lag. Ja, det är som att de är hjärntvättade människor som följer vissa av de här. Det är som att det är deras enda värld. Ja. Och de kan inte, alltså det är så fruktansvärt sjukt och konstigt att man inte kan se det de flesta normala människor ser. Ja. Att det där är ju bara... Och sen ser man att typ 90% av de här som kommenterar, de kan för fan inte stava ens. Nej, men det är och ska ju någonting. kriga. Man bara, så vad är det för fel på er? Lär er att skriva först. Och jag sa till en som man började ju säga någonting för jag tyckte att det var fel. Det var någonting. Och så började han bara, men hur smart är du då? Du tänker ju inte själv. Jag bara, jo jag vet vad som sitter högst upp på kroppen. Det är huvudet. Det som finns innanför där, det är hjärnan. Och den använder man för att skapa sig en egen uppfattning om saker och ting, det man ser. Och inte låta sig bli så lättlurad och manipulerad. För det är ju det de gör. De manipulerar ju andra. Så att de blir hjärntvättade. Men det är det som är så jävla sjukt också. Att... anklaga folk utan belägg. Ja. Egentligen. Ja, men det är ju precis det de gör. Och säger man någonting, säger man emot dem, att nej men... Då blir det ett drev. Ja, men nu kan vi ta som den här dokumentären till exempel. Säger man då emot att nej men, jag tror inte på han. Nej. Han visar inte sina bevis. Nej. För eftersom han har sagt att han har bevis. Ja. Och han säger det att jo men de är där. Och så fast man ifrågasätter så säger han jo. De är visst där. Jo. Och sen när man har sett alla olika videor på nätet när han säger en sak om någonting och sen helt plötsligt en annan video. Då säger han något helt annat. Ja, men det var ju som när han var i någon intervju på tv. Han sa ju det var någonting om morfars begravning eller något sånt där. Ja, men då hade han ju sagt att han kunde inte gå på begravningen. Han gick inte på begravningen och det var på grund av att han valde att inte gå. Ja. Men i en annan video, jag vet inte hur långt emellan det var, men det var ju just innan boken sen. Ja. Då säger han att nej men mamma sa att min bror skulle hämta mig, de skulle ringa mig. Men ingen ringde mig och ingen kom och hämtade mig. Man bara, vänta nu, du säger ju två olika saker, vad är sant? Men då kommer man till det här. Om ingen ringer, ingen hämtar dig, då har man väl ett eget ansvar och kanske om man vill gå på sin morfars begravning. Så tänker i alla fall jag. Jag har väl mitt eget ansvar, jag är en vuxen människa. Ja. Men jag har märkt en sak, att den här personen, alltså han skyller allt på allt och alla. Och tar inte ansvar över sig själv. Först var det väl det, sen var det väl något med huset, när han köpte huset där. Ja. Sen var det något med
snickan där. För man har ju sett sånt där på löpsedlar och allt möjligt. Ja. Sen har du ju det här med, då var det något annat. Men jag följer ju Clue. Och Ja, jag brukar ju sätta igång hans, för han berättar ju om alla möjliga på. Alltså han är ju som en lite så här nyhetskanal som han tar upp om alla olika och sådär. Och ja, men då har han ju berättat mycket om det under den perioden det var om den här med snickan. Han satte ju han riktigt i klaveret, eller vad man säger. Och, heter det klaveret? Du trampar i klaveret. Jaha, okej. Ja. Han satt han i skiten. Ja. Så säger man. Ja, okej. Ja, men till och med då minns jag att jag trodde på det. Ja. Jag trodde men man gjorde ju det. Jag är ärlig, alltså jag trodde på att, men gud vilken jävla smutsig människa, alltså snickaren där. Men det var ju bara för att man hörde en version hela tiden om han. Att man fick ju aldrig höra hans version, och det var det jag skulle komma med tidigare, att nu när man har fått höra mammans version och det som finns, det som står bakom, det hon har. Hon har ju ändå människor som pratar för henne. Ja. Och då när man liksom säger det att men jag tror inte helt på den här Jocke. Nej. Utan jag tror att jag tror på mamman, eller som jag tror inte på någon av dem. Jag tror att det finns någon mellan. Någon mellanting, det har säkert hänt saker, men det har inte hänt det som han påstår. Och men då är man ändå på den andra sidan. Ja. Håller man inte med Jockiboi, då håller man med mamman och hans bror. Och Krippa och det. Ja. Och jag tycker Krippa, han står ju i alla fall för sina saker. Ja, han har ju sagt att han är så jävla ledsen över det. Ja. Han säger, sen om det är genuint eller inte, det skiter jag i. Ja. Han står för det och säger att han har att det är fel, att han har gjort fel. Men den här Jockiboi, jag har aldrig hört han säga att han har förlåt eller jag har gjort fel eller något. Jag menar, om man skriver så där som om sin mamma, alltså om jag säger så här, de flesta människor har varit med om saker, men det är hans mamma som man säger allt det här grova om. Och vi säger att det skulle ha hänt, fast jag tror absolut inte att det har hänt så. Skitsamma i det. Ja, men alltså, tänk så här Malin, det bodde ju andra barn där då också. Om det hade varit så allvarligt som man påstår, då hade ju SOS tagit ungarna. Ja, men sen är det ju så här att han har ju diagnoser. Men får jag bara säga en sak om det? Om vi bortser från att det fanns andra, för barn, det finns ju familjer där ett barn har blivit utsatt, medan de andra barnen inte har sett det eller tänkt att det är normalt. Men nu är det så här, det är inte barnet vi pratar om, utan vi pratar om en vuxen människa. För det är ju det, man kan ju inte ta bort någons upplevelse eller saker som barn. Men det som är märkligt, nu ska jag ge dig en grej. Han flyttade i samma hus, alltså lägenhetshus, som sin mamma. Under eller över, jag vet inte. Men det framgår ju att han gick ju ner och käka där dagligen, åt mat hos mamma. Sen, han bjöd henne på sitt bröllop. Jo, jag vet. Och ett år senare, då kom ju den här boken. Sen är det så här att du vet att när du fått, alltså om du har sett en händelse och du har varit där och sett en händelse eller hört någonting och sånt där som barn, så kan du, när du har hört det eller malt det i huvudet nog många gånger, så kan du tro själv sen senare att det är du som har varit med om det. Ja. Jo, men jag vet. Det är och ju, så är det ju inte. Det här med minnen, men det är ju det som är, det var ju det jag menar. Om man bortser från allt det här att familjen borde ha sett någonting, resten av familjen. För det som jag sa, det kan ju hända att barnen inte, de kanske har sett vad som händer, men de säger ingenting eller skitsamma. Vi tar bort det.
så kan det ju, men mamman hade ju tydligen, var ju helt neddrogad enligt han. Ja. Det Men det är borde det jag däremot menar. andra vuxna se. Ja, men det är det jag menar. Alltså i hans berättelse, då är det som att han har varit själv med sin mamma. Och ingen och- annan där. Nej, och sen att hans pappa, som inte bor där då, Ja. då säger de att nej, men mamman lät han inte få bo med sin pappa, men socialtjänsten hade ju kunnat placera han hos sin pappa. Ja. Hur kommer det sig? Men ändå menar de på att pappan var så brydd, men det var mamman som satte emot. Ja. För under den tiden, då ville de verkligen att pappan skulle vara en del av familjen. Ja. Eller hans uppväxt. Barnets uppväxt. Ja. Men nu är det ju så här, nu är det ju inte ett barn vi pratar om här. Vi pratar om en vuxen människa som Hur han beter sig nu. När han var 31 år gammal, eller vad fan han nu var, kommer på, vänta nu, det här, jag ska skriva en bok om det. Sen tycker jag att de som har skrivit den här boken, förlaget här, har ju också ett ansvar att ta reda på ifall saker och ting stämmer. Ja, absolut. TV4 har också ett ansvar. Ja. När de gjorde den här ett tappat barn, eller inte fan vet jag vad den heter, något sånt där. Ja, han är ju tappad, så det spelar ju ingen roll. Nej, men alltså det är ju... De har ju ansvar, men Jocke har största ansvaret. Han har största ansvaret, för det är ju, han säger, men de måste ju faktiskt ta reda på om saken stämmer. Sen är det så här, att det finns ju en metod som används inom vissa myndigheter, alltså som CIA, FBI, Säpo förmodligen, och sådana här säkerhetspoliser, som man säger så. De använder sig av en teknik. Tell me. Och det är nämligen så att de studerar kroppsspråket på en människa. Ja. När de sitter på ett förhör. Det är du bra på, det där med kroppsspråk. Ja. Grejen är så här att kroppen ljuger inte. Du kan inte dölja om du är nervös, om du är orolig, om du till exempel talar osanning. För man gör vissa saker med kroppen, alltså av sig själv. Och man ser ju hur den här människan, vi ska inte nämna hans namn mer, utan den här människan ska vi säga. Det är inte ens värt att nämna namnet. Utan man ser hur han skruvar sig, hur han blir så här, minen han gör, beteendet. Alltså hela kroppsspråket, det är ju det jag säger. Hela kroppsspråket säger, det här är inte sant. Ja, men till och med jag såg det. Och jag är ju inte den som lägger märke till allt som du gör. Du lägger ju märke väldigt väl. Det här används ju väldigt mycket på flygplatser av alltså sådana här som utreder vissa saker, som till exempel om du kommer till ett land. Det är ju så de hittar folk som har droger i kroppen oftast och typ sånt där, för när de tar in dem på förhör. Ja. Då ser de läser ju tecken, alltså de läser av din kropp. Ja, det är ju bara att titta på ögonen också. Ja, med blicken och hur du flackar med blicken, hur du gör med händerna. Eller om att du stirrar. Ja. Det är ju olika. Man börjar svettas. Ja. Och allt sånt där. Så att det finns ju grejer. Men vet du, jag kom på en jävligt bra grej. Om man ska få slut på det här så att verkligen sanningen kommer fram. Ja. Vet du vad de borde göra? Lögndetektortest. Funkar det helt och hållet? Den går inte att lura tydligen. För den känner ju pulsen, hjärtslagen. Och den känner av annat. Alltså, det är ju en maskin. Ja, men om man blir ifrågasatt om saker, då blir man ju nervös överlag. Eller vissa blir det. Jag blir det. Jo, men maskinen känner ju ändå av ifall du säger sanning eller inte. Jag är inte helt 100 på att den är så tillförlitlig. Vi ska göra så här, för det används ju fan till och med i vissa rättegångar. Ja, den kan säkert vara pålitlig, men kanske inte helt och hållet. Alltså, förstår du vad jag menar?
Nej, men då ska du ju ha också någon Men det som är ju kan därför läsa. de frågar olika frågor, både sanna och osanna frågor. För att se hur du agerar på... Ja, nu läser jag här, för jag googlade faktiskt på lögndetektortest. Ja. Och så står det så här, ett lögndetektortest eller polygraftest är en metod för att bedöma om en person talar sanning genom att mäta fysiologiska reaktioner som puls, blodtryck, andning, svettningar. Men det är omdiskuterat och anses av många vara pseudovetenskapligt. Det mäter stress, inte lögner, och kan manipuleras om du är duktig på det, men en vanlig människa kan inte det förmodligen. Alltså om du inte är psykopat eller sociopat eller narcissist. Och det är ju det... Nej. Manipuleras. Men moderna tekniker hävdar högre tillförlitlighet för specifika frågor Mhm. om händelser och handlingar. Okej. Testet går ut på att ställa frågor och jämföra kroppens reaktioner. Mot sanna. Ofta för att undersöka otrohet, stöld eller andra påstående, och är alltid frivilligt. Men så står det så här, hur fungerar det? Mätningen, en lögndetektor, polygraf fäst vid kroppen för att mäta förändringar i puls, blodtryck, andning och hudens elektriska ledningsförmåga, svettningar. Ja. Svettning. Tanken är att lögner orsakar stress och fysiologiska reaktioner som högre puls, snabbare andning, kallsvett, vilken maskinen registrerar. Frågor. Testet fokuserar på specifika händelser, inte känslor, och innehåller relevanta frågor och kontrollfrågor för att jämföra reaktioner. Testprocess. Innan själva testet går man noggrant igenom frågorna, och under testet är endast personen och polygrafisten närvarande. Mm. Ingen annan. Det är Nej. bara han och han som gör testet. Ja. Utför det. Till förlitlighet och kritik. Vetenskapligt osäkert, står det. Många kritiker menar att det är pseudovetenskapligt och att resultatet inte är tillförlitliga nog för rättslig användning. Ja, nej, precis. Eftersom reaktionerna kan vara stress orsakad av att bli testad, inte enbart lögner. Mm. Fusk. Det är möjligt att manipulera testet genom att skapa stress vid kontrollfrågor eller medvetet ändra andning. Det var det jag menade. Mm. Men de vet ju inte hur det här fungerar. Nej. Oftast när du gör en sån här test, då säger de, vi mäter det här. De sitter så här och förklarar och sånt där, och så ställer de frågorna. Han får ju frågorna. Mm. Jo, jag vet. Och så gör man testet en gång och ser hur den reagerar första gången. Mm. Och så sen gör de den igen. Ja, jo, jag förstår. Och då kanske de ändrar på, det är samma fråga fast de ändrar på sättet hur de frågar det. Ja. Jo, men jag tror absolut om det inte handlar om rättsligt. Sen står det så här, moderna metoder. Vissa företag hävdar att nyare teknik kombinerat med analyser och fokus på att avslöja fusk ger det mycket högre träffsäkerhet, 99% i specifika fall. Det passar ju i en sån här situation. I en sån här grej, det är ju det jag menar, i en sån här grej kan de ju Absolut. använda det, för det är ju inte så att någon ska bli dömd eller det handlar om liv och död. Nej. Men gör en lögndetektortest. Det hade varit väldigt kul om de hade fått frågan för att få veta i alla fall. För att... Vad de säger. Ja, vad de säger. Hur de reagerar, för det är ju ändå... Och så sen har du någon som kanske kan läsa av kroppsspråk också. Ja. Alltså alla de här metoderna. Att det sitter... Vi säger, men är det 3 grejer som man använder sig av? Ja, men ta in 3 specialister i de ämnena. Ja. Som kan och utför sådana här saker. Ja.
Men det är ju bara, du vet när Har du sett den här på Aftonbladet, tror jag att det är? Eller något sånt där, när det kommer någon folk, någon kändisar eller... Men då är det ju det att det känns som inte så seriöst på grund av... Nej, men då säger han bara, ja, det är lite så där osäkert och det är lite så till här... och med då när Ja. det inte heller är, när det är ju någon programledare eller vad fan det Ja, kallas. det är en programledare, hon ställer frågor. Hon ställer ju frågorna och sen är det ju någon gubbe som äter det där. Och då är det inte en seriösa frågor. Nej, så. och ändå så är det ju väldigt... Jo, men det är ju det jag menar. Så det hade ju varit kul nu när du läste också lite mer om det är någon riktigt så här bra liksom. Och sen... För det finns ju specialister. För det var ju som när vi kollade, det var ju någon video. För det har ju varit 2 avsnitt, va? Ja, 2 avsnitt. Och sen hade de ju någon video, såklart. De har väl hunnit göra 190 videor innan det här är klart. Då sitter ju han och försvarar sig. Jo. Så jädrans mycket. Och du sa ju på en gång, och till och med jag såg ju det, hur han sitter och kollar rakt fram på en punkt. Han vänder, han rör sig lite med, med kroppen. Man ser han nyper händerna, han ändrar, men blicken ändras inte. Han fäster den på en punkt. Och det jag sa till dig, det är att av egen erfarenhet vet jag, eftersom jag har ju suttit på ett x antal polisförhör i mina dagar, så försöker man koncentrera sig på vad man ska säga så att man inte försäger sig eller säger för mycket och sådana här saker. Och det man gör, det är att man fäster antingen blicken på den du pratar med. Du tittar som att det ser ut, nu ska jag inte avslöja det här egentligen, för fan, tänk om jag åker dit någon gång igen. Så fast det ska inte hända. Men du fäster blicken fast du rör in. Du fäster blicken på den personen du pratar. Sen kan man göra en viss sak. Det går vi inte in på. Sen är det så här. Du rör dig inte. Du försöker inte röra dig. Du håller du sätter händerna antingen, alltså som jag sitter nu. Hur sitter jag nu? Jag sitter rakt, men jag har armarna under bordet. För att du inte ska synas. För att jag inte ska synas, för det är ju då du får det här. Det är ju då du inte tappar koncentrationen. För du gör någonting. Har jag händerna uppe på, då försöker jag hålla dem så stilla som möjligt eller någonting. Men det blir ändå att man ser också det hur rör sig. Alltså verkligen. Pressar, man ser ju att han blir ju, alltså i den här videon, han blir ju kritvit om händerna. Ja, det är ju för att han håller. Ja, och så sen har du tänkt på en sak, att han blir lite glansig i huden. Jag har inte tänkt på det. Han blir lite glansig i huden, och det är ju antingen om det är varmt eller men det tror jag inte. För att han är ju inte det när han sitter där i början. Nej. Han blir ju det ju mer de pratar om det. Och men det är man för kan att bli varm efter. Ja, men det är för att du blir nervös. Ja, men hela kroppen, kroppen ljuger inte. Det är ju inte bara en sak, Nej. utan det är ju liksom hela... Alltså, man ser ju mönster. Man ser ju hela helheten, alltså hur han pratar, hur han gör. Han går i försvarsställning. Alltså det är ju man ser det rakt igenom. Sen är det så här också, att det är ju i första avsnittet vi såg, så frågar ju den här reportern honom, men det står ju inte i de här papperna. Jo, nej, det finns inte någonstans. Jag har gått igenom dem alla. Alltså han hade ju läst. Han bara, det står ju inte i papperna om nålarna. Ja, och då sa han bara och reportern sa, och han bara okej. Jag vet inte om han sa han någonting. Ja, han svarade 3 gånger jo. Det gjorde han, men med reportern sa han då reportern nej. Sa det, men det står ju inte, det framgår ju inte de här papperna, och de här papperna har du sagt hela tiden att allt står. Okej.
där. Ja, det var det var i första avsnittet. I första avsnittet, att allt står där. Okej, jag trodde det var... För första avsnittet handlar ju om hans uppväxt, alltså det här med boken Jo, det och var allt i det här. första. Jag tänkte att om det var i andra. Andra men det avsnittet var ju... Nej, men det var i första. Det har du Ja. rätt i. Det andra var det ju lite annat. Och då blir det som att han blir väldigt så här, han sväljer till och med som så här på, shit, hur ska jag svara på det här? Han var ju väldigt tyst och Ja. väldigt stel och väldigt så här spöklik, Ja, blek och bara... ja. White boy. Ja. Nej, men alltså det är ju, han vart ju väldigt röd också, helt plötsligt. Jag minns inte. För vi tyckte att, men gud vad konstig han ser men jag har ut. så dåligt minne. Vad konstig han ser ut. Ja. Och han vart ju så där glansig som vi sa. Och det Ja. är ju det jag tycker, det är ju inte det är ju inte barnet fortfarande. Barnet, ingenting, fast ungar kan ljuga. För de som säger barn ljuger inte, det är bullshit. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har inte Jag så vet. mycket att göra med barn. Jag har 2. Ja, eller i och för sig. Ja. Jo. En som är 15 och en som är 22 nu. Och jag kan säga... De är väldigt manipulativa barn, kommer jag på Barn nu. är manipulativa. Ja, de är ju riktiga. Och då får, det är ju bara att titta på en hund. Ja. Hundar, om de inte får som de vill, vad gör de? Det är bara då ska de försöka. Och ser så små ut. Och ynkliga och så där. Ja. Och så ger man dem ändå. Ja, och då blir det ju, då har de fått sin vilja igenom. Ja. Barn är likadana. Ja. Nu kommer folk säga, du jämför barn med hundar. Nej, det gör jag inte på så sätt. Men man ser ju att vi är djur i grund och botten. Men vet du, det var det jag skulle säga som om den här dokumentären. Jag har ju sett att det har varit folk som har skrivit bara, ja, ni tror inte på barnet. Har ni inte sett de här youtuberna som åkte dit, föräldrarna i det här... Nej, det var i något fall. Ja. De hade åkt dit för det till slut. För barnet hade blivit utsatt och sånt där. Och ingen trodde på det först och bla bla bla. Men vi såg ju... Jo, sånt händer. Men samma sak med det här. Det har hänt sådana fall också. Ja. Där en stor youtuber har ljugit om en sån här, alltså likvärdigt. Ja, nej men alltså det är ju inte första gången. Folk ljuger. Folk gör allt för pengar. Ja, och stora personer, alltså sådana här som till exempel han, ofta har de alltså lite narcissism eller någonting, lite psykopat, alltså sociopat. Om vi ska hårdra det här. Han har autism. Ja. Han har ADD. Ja. ADHD heter det, är det bara nu. Ja, men ADD, det är liksom, ja. Och hur är människor som de är ju väldigt så här insnöat på saker när du har autism. Alltså, jag jobbar med barn med autism. Ja. Alla har autism när jag jobbar. Det är ju inte bara barn där, utan barn och vuxna. Och det är så självklart när man hör vad det står i SOS-papperna. Hur svårt det har varit för mamman att ta hand om han. Utbrotten. Ja, det är ju bara att kolla. Det är fler och fler som lägger ut på nätet om sina barn. Hur de har det dagligen med sina barn som har autism. Och det är ett helvete för många. Alltså ett barn med autism, de är väldigt inrutade. Ja, men det är väl därför det finns sådana här olika ställen där föräldrarna kan få hjälp. Ja, som till exempel avlastning, för att de inte pallar. Det är ju det med jag barnen. jobbar på korttids. Det är ju avlastning för föräldrarna. Ja. För ett barn med autism, de har ofta självskadebeteende. Ja. Väldigt ofta. De kan skada andra också. Ja, men det sa de ju. Även fast de inte menar det. De mår ju dåligt efter det, många.
Men det är någonting som de bara agerar. Ja, men tänk dig på den tiden också, alltså där är det ju 90-tal, Ja. då fanns ju inte mediciner. Nej, det finns inga specifika mediciner mot autism. Eller? Det gör inte det. Nej, det gör inte det. Men för ADHD eller det så kallade ADD, det finns ju nu. Jo, men då det fanns finns. det väl inte, tror jag. Nej, på så och då sätt. kan man ju tänka sig både att ha ADD, ADHD, där din hjärna är på högvarv. Du har ju ADHD. Ja. Är det samma som ADD? ADHD, alltså det är ju det, de har ju slagit ihop tydligen båda i Okej. en. Annars så är det ju ADHD, det är att du är hyperaktiv. ADD är att du inte är. Att du är lugn. Att du ändå är lugn, det är enda skillnaden. Ja, då tror jag att de har diagnostiserat han fel. Fan. Jag tror att han har ADHD. Men det är ju det som är det problematiska med att många barn missas för att de inte är hyperaktiva. Ja. För det som är det största problemet, och nu pratar jag utifrån mig själv, det är inte det här med att man har problem hyper. Alltså det är det här problemet inne i huvudet. Att det bara snurrar och det kan ju inte du se på mig. Nej. Alltså, och det är ju det som är, och tänk dig då med hans ADHD eller ADD och autism. Och det är ju därför jag tänker, han hade ju kunnat, vi får ju se nu i sista avsnittet, han hade ju kunnat luta sig lite mot det och säga bara jag har gjort fel på grund av... Ge han inga idéer nu. Ge han inga idéer. Nej, men förstår du? Jag förstår hur du menar. Jag menar så här att om han har nu de diagnoserna, alltså jag kan ha lite mer förståelse om du har autism, eller ganska mycket mer förståelse faktiskt. Men på hans autism är inte så grov på grund av att han har en familj, han kan prata för sig. Ja. Autism, när det inte, alltså hur ska jag förklara, han har barn, han kan själv prata för sig. Jag menar, det är ju bara att titta. Jo, de som har grov autism, om man säger så. De kan ju, alltså han kan ju inte skydda sig bakom det, men han hade kunnat ändå säga att det är på grund av det. Bara att stå för vad han gör. Jo. Alltså, jag hade haft mer respekt för en sån person som säger jag har gjort fel, jag står för det här, det är så jag har känt eller trott, jag är inte säker och nu alltså det är så jag har inbildat mig. Ja, men typ så här. Jag har haft problem i min barndom. Det har inte varit bra. Det har varit si och så. Sen har jag varit så arg på min mamma på grund av det. Jag läser papperna. Jag bygger en historia av papperna. Får jag bara säga en sak? För man såg ju på ena dokumentären på TV4. Till och med psykologen sa det åt han. Eller det var en psykolog. Han sa ju det. Alltså jag är lite rädd på vad du kommer att göra med de här papperna. För att du grottar in dig på det och du kommer säkert att bara sitta och mata dem och läsa och han sa det blir ju fel också det. För ju mer du läser, ju mer tror du på det. Och ju mer bilder får du i huvudet. Och det sa han själv också där. Att jag får ju minnen som jag inte vet stämmer. Det var något jag vågar inte säga helt. Nej, klart. men det är det jag säger. Alltså, så hela den här skiten. Det bygger antingen på det bygger på en lögn överlag. Alltså för allt det där. För en person som har varit med om allt det här hade... Flyttar inte in i samma hus. Hyreshus där föräldern bor först. Glöm det, för man kan göra jävligt sjuka saker. Jo, men vi bortser. Han är ju vuxen. Då flyttar du inte. Jag hade inte flyttat in. Jag hade inte velat ha med dem att göra överhuvudtaget om det var mina föräldrar. Jag hade inte ens bjudit dem på mitt bröllop i sådana fall. Nej. Eller någonting. Alltså förstår du? För jag hade haft sån
jävla agg mot dem. Mm. Och jag hade inte ens velat prata om dem. I och för sig så som det han menar på, att han har blivit utsatt. Fingrar i lamp, alltså i socklet alltså, där lampan ska sitta då och få vore det ju ström och väldigt grejer. märkligt att man flyttar in bredvid blir granne med Förstår sin du vad jag mamma. menar? Ja, jo jag vet. Och att minnena här kommer ju upp. Tänk på en sak nu själv. Mm. Du har ju varit med om saker Mm. med en av dina föräldrar. Ja. Och din bror också. Mm. Vad hände? Han vill inte veta av den personen. Nej. Du vill inte veta av den personen. Mm. Precis. Och det var ju inte så att ni varit misshandlade eller något sånt där. Nej. Nej. Det är ju det som, alltså förstår du vart jag vill komma? Men man har ju den där, alltså att man tänker ändå på personen, att man är ledsen för den skull, fast det är den som har gjort den illa. Men det är ju inte så att man vill ju ändå inte vara för nära den heller. Nej. Man vill vara nära för att visa att man bryr sig. Ja. Via, alltså, att man finns man där. talar om det och man pratar, men man vill ändå inte vara närvarande. Eller vara där. Ja, alltså jag förstår du hur jag menar? Och jag skulle ju aldrig komma på att skriva någonting om det heller. Nej, och det är ju som men jag är ju inte heller en miljonsföljare. Nej, men det spelar ju ingen roll. Alltså, grejen är så här. Jag har ju trauma från när jag var liten. Mm. Alltså jag har ju upplevt saker och det går att se videos på det på nätet. Ja. Jag är uppvuxen i en diktatur. Ja, det finns bevis. Det finns bevis. Liksom, jag har sett saker som ett barn inte ska se. Och sånt där. Och har jag varit tillbaka där jag kommer ifrån? Nej. Det är därför du är så tydlig och fast vid det där. Så nu förstår jag vad du menar. Jag vet vad trauma gör. Alltså, när du ser hemska saker. Kommer du ihåg MC-olyckan här? Ja. Hur mådde jag? För det var ju en trauma. Det är alltså, om jag säger så här, gott folk. Det small som fan. Jag tittade ut, då är det en snubbe som har krockat med sin motorcykel. Flög en bit, landade mitt i korsningen. Motorcykeln hamnade utanför vardagsrumsfönstret där vid mig. Och vi hade ju nyss vi hade varit ihop inte så länge. Nej. Och då, jag springer ut för jag är en sån här person som ska hjälpa om det händer något. Alltså, jag har alltid varit så. Ja. Då ser jag en person som ligger där livlös med hål i huvudet. Hjärnan ligger utspridd på backen. Åh fy fan. Jag känner på personen. Den var blå. Man kände en stank. En lukt. Åh fy fan. Jag täckte över personen för det stod ju, jag har ju berättat det här i podden det var ju tidigare. Ja, när jag kommer hem, hur mådde jag då? Du mådde skit. Jag mådde skit. Hela dagen efter. Jag fyllde år dagen efter. Ja. Du mådde ju skit. Och det är ju det som är... Du får ju kanske också tillbakablickar av det där. Eller alltså, för du har ju varit med om sådana sjuka saker. Jag har sett saker som när jag var liten tänkte. Jag såg en bil som hade krockat. Jag sprang dit för jag var nyfiken. Jag hoppade av bussen. Jag var på väg till farmor. Jag hoppade av bussen för att som barn är du nyfiken. Ja. Då vill du se, vad var jag, typ 7-8 bast. Ja, då ser jag en person som sitter i den där bilen som är helt jävla smashad. En kvinna. Hon hade knähöga stövlar. Jag kommer ihåg alltså, tänk dig i detalj. Förstår. Bena hade gått av under knäna. Ja. Så att det var stövlar, lår. Och nu hon var ju förstår jag lite söndersmackad. mer vad du menar som när du nämnde om min ena förälder. Ja. Så fort det kommer någonting i närheten av det som har hänt så mår du får ångest. Jag mår dåligt. Ja. Alltså det känns... Ja. Så att nu förstår jag vad du menar, att man hade ju inte velat bo granne med... Nej.
Nu Sitt tog jag... monster. Nej, nu tog jag ju till exempel det med bilolyckan bara. Ja. Sen hade de tagit den bilen till den polisstationen, för där har du polisstation på varje jävla ställe. Ja. Dit. Och jag gick till den där bilen varje dag. Jag vet inte, så länge den var där. Och titta. Okej. För jag ville se om benen var kvar. Men gud. Och jag tog med mig mina klasskompisar. Vi rymde från skolan. Det var en sån där stängd Alltså var skola. det något på ett läskigt sätt att du kände att du ville gå tillbaka och kolla, och spännande fast ändå obehagligt? Det var som spännande och obehagligt, men jag ville se om det verkligen var att jag hade sett att benen hade mors. Okej. Förstår du? Du ville verkligen se om du hade sett. Om jag hade verkligen sett det där, och när man såg hur bilen var smashad, och man såg det, och så ratten och allt det här. Det kom ju ut en sån här polis därifrån och frågade vad vi gjorde där, varför vi inte var i skolan och bla bla bla. Du vet, och jag sa det, men jag såg hon som var i bilen, bara, hon lever inte. Hon är död. De fick plocka, alltså han säger det. De fick plocka ut henne, en del av kroppen och sen 2 ben. Fy fan. Sen kan jag ju säga att det är ju alltså, när du ser och är med om saker, då sitter det. Och det kommer inte 10, 20, 30 år senare. Det finns där hela tiden. Det finns där, du tänker på det, men du stänger av det för att du vill inte ha det. Men det finns där, men du försöker inte tänka på det. Nej, men en dag så kan det komma upp och det gör så att du mår skit typ. Ja. Eller är det så? Ja. Varför tror du att jag väntar på en utredning för PTSD? Som har tagit 190 år typ? Ja, 190 år. Det är för att de tror det, för eftersom att växa upp i en diktatur. Men du har det. Det har jag sett. Jo, det jag tror det. Många säger det. Sen har jag säkert massa annat också som de inte ens det är ju uppfunnit. inte det som är det viktiga, att du ska få ett bevis på det, utan det är för att du ska få gå traumabehandling. Ja. Eller vad det heter. Alltså, eller PTSD-behandling. Och då undrar jag ju, för han har ju PTSD också tydligen, har han ju sagt. Och då undrar jag, men har du inte gått traumabehandling? Heter det PTSD eller traumabehandling? Jag vet inte. Jag är inte så insatt i dem. Jag vet bara att jag väntar på en utredning för det. Ja. Men man får ju en trauma, för du får ju uppleva, alltså de pratar om händelserna. Jag läste lite på nätet om det. Och du får uppleva alltså. Det är fruktansvärt under tiden. Men Carla har ju gjort det. Ja, okej. Hon har ju det. Jo, jag tror och hon sa ju det. Hon sa ju, de pratar om de sakerna. Och att du ska som berätta om det och som ser det. Alltså hon sa det är skitjobbigt. Och göra det. Jag har hört att det kan göra så att, alltså det är skitjobbigt under stunden du går igenom det. Men att det kan bli, alltså att du kan släppa mycket av det sen. Ja. Men jag har hört också att det kan slå bakåt. Ja. Jo, alltså det kan ju bli värre. Ja, jag har hört det. Jo. Alltså att det är lite så här 50-50. Jag tror det. Men det är ju det jag menar liksom. Han har ju utredning. Han har ju gått hos psykologer hela sitt liv. Men han har som ingenting, alltså. Så det finns ju inget konkret. Vart är alla de här papperna då? Ja. Och jag menar, man kan inte... vem fan lägger ut sina papper på en betalsida? Nej. För att tjäna pengar på sina journaler? Det är ju det också. Det finns ju så mycket som säger emot det han... Och vad säger då att han har lagt ut allt där? Eller bara valt ut kanske delar som passar han? Varför gjorde han det från början? Ja. Och lägga ut sina journaler? Vem vill blotta sig så? Ja. Han ville ju visa att han hade ju så som man förstår att sanningen finns i journalen. Jo, för jag menar, vi säger att hans mamma skulle ha sagt, jag tar någonting. Vad var det hon sa? Nej, men han sa ju att han gick in i garaget och allt det där, det vet jag.
Men det stod ju någonting i papperna att han hade sagt att ja, men jag är rädd att mamma ska ta livet av sig. Och för det första, om hon har sagt det, ska hon pekas ut som ett monster för det, för att han då i vuxen ålder, för att han har suttit och läst det, och jag var så beroende av mamma, jag undrar var hon var, jag var orolig att hon skulle ta livet av sig. Ja, men jag såg ju hon i garaget försöka hänga sig. Men det som är det är ju inte bara den meningen, utan det finns så mycket mer som står som visar på att hans beteende har att göra med hans diagnos. Ja. Och det är det som gör mig irriterad, att folk inte kan försöka tänka lite längre. En annan sak jag kom på. Han betedde sig likadant hos fostermamman. Ja, jo, men det... Han hängde ju ut dem också på sociala medier. Och så sen bad han om ursäkt för sitt beteende. Ja, men han menar på att mamma sa ju sen att jag kom ju på sen att hon hade snackat skit. Ja, men sen vad sa fostermamma? Först vad sa mamman? Han försökte, vi var rädda om de andra barnen för han försökte ju skada dem. Han skulle ju strypa dem. Ja. Hade han ju sagt och det. Precis. Och försökt, tror jag till och med. Vad sa fostermamman? Varför ville de inte ha kvar han där? Hon skulle knuffa ner deras biologiska dotter och fosterpappan från trappen. Försökte. Han gjorde väl det också. Det är ju det jag menar. Det är så himla mycket som... Och folk undrar, vad är det som säger finns med bevis för andra sidan? Ja, till exempel det. Grejen är så här, det jag tror, för nu ska vi bara göra en sån här liten grej som alltså avsluta just det ämnet, för vi ska ju prata om en annan sak som är viktigt. Det här, alltså fan, jag tappar bort mig alltid i huvudet. Ska du göra ett scenario? Jag glömmer bort vad jag ska säga. Nej, grejen är så här. Hur kommer det sig att det är inte bara en person som berättar samma sak om han? Det är flera som har sett likvärdig mönster. Att han har försökt göra samma sak. Ja. Hur kommer det sig? Ljuger alla andra då, eller? Tydligen. Nej, men alltså jag vet. Nej, men alltså, förstår du vart jag vill komma? Jo, liksom? Jag vet. Sen är det ju så här, man bara... Har inte den här människan någon heder i kroppen? Nej, tydligen inte. Nej, och den andra, han som var den enda som gick upp i vikt i Biggest Loser. Han var med 2 gånger till och med, tror jag. Ja, jag såg samma idé. Ja, men han är men man ju, blir alltså, så irriterad på honom. Man blir så irriterad på dem. Och det jag menar liksom, det finns ju lagar. Förtal, det finns ju allt möjligt. Ja. Ska inte de liksom... Men han betalar väl alla. Åka dit på det. Men han betalar väl folk för att... Alltså, pengar gör mycket. Jo, pengar gör mycket. Kändisskap gör mycket. Kontakter gör mycket. Men, om jag säger så här. Jag tror att det är han som är ett monster. Han är ett monster. Och man ser att man ser tendenser till sociopat, psykopat. Han ber aldrig om ursäkt heller. Det är aldrig hans fel. Alltid när det är någonting så ska han spela martyr. Dra sig undan när de kommer innanpå det längsta sanningen. Han kan gå till ett förlåt, och det är långt ifrån ett förlåt, det är att han kan säga, jag är ju ingen expert på det här med minnen, så tyvärr så kan ju inte jag uttala mig om det. Och så ska han låta så himla, det kan jag ju faktiskt inte prata om, för att jag vet ju inte, jag är ingen psykolog. Då ska han låta som att han ger... Men förstår du? Istället det är ju flera psykologer som har kollat han. Jo, men förstår du vad jag menar? Jo, jag förstår precis vad du menar. Grejen är så här, alltså, jag tycker att det här skadar så mycket människor. Men det ska bli kul att se sista avsnittet nu. Det skadar så mycket människor, och jag tycker, jag skiter i vem och vad det är för grej egentligen. Det enda jag bryr mig om, det är att sanningen ska komma fram på hela
Så att de som har kanske blivit oskyldigt anklagade får en ursäkt. Eller ja, vad som. Att de rent tvås för att deras liv är ju förstört. Ja, men det är ju det som också är att ja, men mamman hon hade ju kunnat försvara sig i den där dokumentären som... Nu kommer jag på vad jag skulle säga. Ja. När du sa om dokumentären. Ja. Att de kunde försvara sig. Nej, de har inte haft möjlighet för det är ju han som har styrt manuset på hur det ska vara. Ja, det är ju på hans premisser. På hans premisser. Men nu har han inte den makten. Nej. Och kan inte styra och ställa hur han vill och vad som ska frågas och inte frågas. Och då får han panik. Då får han panik. Och nu har ju den andra sidan fått komma fram och säga. Och de bara, men varför har det tagit så länge? Jo, för att de inte velat när det är bara han är inblandad. Det är ju ingen som har velat låta dem komma till tals. Nej. De är inte så stora. Nej. De är ingenting där ute. De är inga... Vad jag har förstått, hon har inte en sociala medier, mamman. Ja, jag vet inte. Eller, men hon alltså, är ju... tror jag. Men hon har Jag ju... hörde någon säga det på någon video, jag vet inte. Men alltså, förstår du? Det är inte mer än rättvist att Nej. hon ska få prata och berätta. Jag håller inte på någon. Alltså, varken Team Krippa som de säger, eller Team Jocke, eller Team Mamma eller något. Det jag håller på, sanningen. Sanningen, och sanningen lutar tyvärr inte på din sida. Sen skiter jag i vem som har rätt och vem som har fel. Det är bara sanningen, det är det som är viktigt. För att kan en sån här person med så mycket följare, så stor makt, komma undan och ljuga om nu är så. Tänk till kommande generationer vad de lär sig av en sån här person. Och då kommer vi ha hundratals såna här människor. Och det är det som är farligt. Ja, och det är det som han vill säga med dokumentären också. Att hatet och vilka människor utanför blir inblandade och blir förföljda. En hund fick en sten i huvudet typ, eller vad var det? Men de visade väl lite på trailern på kommande... De visade ju på, när vi såg avsnitt 2, vad som kommer till nästa lite grann. Okej, ja. Så att det är ju... Sen har man ju sett på vad heter det... Men de har ju sagt, alltså de säger så mycket och sånt där, så det är ju därför det är så kul att se vad de har fått fram. För det här är ju inte en person som jobbar med det. Det här är professionella människor. Ja. Som jobbar med det här. Nu får jag så här som jag alltid får när jag poddar, att jag får luft i halsen och så, det är när jag dricker mycket energidricka och sånt där. Ja, du får skärpa dig nu. Ja, men nu är det bara en liten burk. Jag brukar ju klunka de här stora annars. Nej, men alltså det är det som är grejen. Det här är livsfarligt. Alltså, är man ute, alltså för alla tror att, ja men ingen, jag bryr mig inte vad de säger, för folk vet inte vem jag är, för de har ju fake-konton, de har ju allt möjligt, trollkonton och vad man nu kallar dem för. Och då kan de sitta hemma eller på sin telefon och spy en massa skit överlag, alltså folk i allmänhet på sociala medier. Och de skiter ju i sanningen om de får pengar för att vara troll, eller? Nej, ja, det också. Men det jag menar, att det är folk där ute som de tänker inte att det de skriver kan skada, vara så jävligt mot en människa att det slutar med att en människa tar livet av sig på grund av all nätmobbning och allt sånt där. Tyvärr, och det händer. Det händer. Och det är det som är, alltså, som jag alltid brukar säga, behandla andra som du själv vill bli behandlad. Ja, svårare än så är det inte. Nej. Visa respekt så får du respekt. Det är liksom, svårare än så är det inte. Så att, nej, jag tycker att det är fruktansvärt, och det är det jag tycker är bra att det lyfts fram, för det här är ett problem. Det finns inga typ lagar på sociala medier, känns det som. Nej, de största bestämmer. Ja, men överlag om de största bestämmer, eller vad det nu är. Nu, om du skriver, jag skriver, eller grannen skriver, eller någon annan skriver. Men det finns de som på sociala medier
som inte kan lägga upp vissa saker för att det strider mot policy och bla bla bla. Ja, men det är ju för att algoritmen, om det är något ord eller om du skriver i någon... Och det beror på vad det är, om det är på X eller om det... Men YouTube har inte det där. Instagram ser man det väldigt sällan, för där kan du lägga upp i stort sett vad som, känns det som. Men TikTok är ju mer sånt här att skriver du något ord i en kommentar, hur som haver. ja, då försvinner Hur det. som haver. Jag hoppas att den här dokumentären får... Upp ögonen för de som sätter lagar och regler. Ja. Och att det ska bli mer strikt. Och jag tycker att man borde ha en åldersgräns faktiskt för att använda sådana här medier. För alltså det här är livsfarligt egentligen. Alltså, för det här kan ju leda till vad som. Alltså det är ju bara se när det varit någon skjutning som den här skolskjutningen som var. Hur mycket hat sprids det inte på sociala medier? Var det Örebro? Jo, jag tror det. Hur mycket hat sprids det inte på sociala medier om moskébranden som vi hade här i stan? Ja, men precis. Det är ju hur mycket som helst. Ja, det är ju det jag menar alltså. Det är som att folk, så fort de hamnar på sociala medier så försvinner all moral. Ja, tyvärr. Folk tappar det totalt. Folk tappar det. Ja. De har ingen... De skriver innan de hinner tänka. Ja, jag tror det. Alltså, det tror jag. Ja. 100%. Folk skriver vad de ser och tycker om just det. Men de vet ingenting. Nej. Alltså, jag vet inte. Det är så mycket hat. Men det är så mycket dubbelmoral, för ute i samhället, om du är på stan eller om du är i skolan och sånt där, det händer något. Då är det bara ajabajabaja på en gång. Men de som säger ajabajabaja, hur beter de sig på sociala medier? Ja, men jag vet. Det är ju det som är så sjukt. För det är ju många, alltså de flesta som skriver är ju vuxna också. Ja, och det är ju skrämmande, för barnen tar ju efter. Ja, det är ju klart. De ska lära upp sina barn, uppfostra sina barn hur de ska bete sig. Ja. Ja, men sen, mamma sitter och och uttala sig hur som haver eller vad det nu är. För de tror att inte barnen hör och ser. Ja. Men det gör de. Det gör de. De är inte så dumma. Nej. Nu för tiden. Förr i tiden var vi kanske lite mer annat, för då hade vi inte all den här tekniken. Nej, och det är det som är, nu när den finns så då måste det ju göras någonting. Ja, man måste sätta lagar och regler. Det finns ju för allt annat. Så att... Ja, vi hänger inte med i utvecklingen tydligen. Nej, tydligen inte i det här med... Och det här är ett problem inte bara i Sverige. Det är överlag över hela världen. Ja, Nu är det ju... Vi pratade om det här för att det är ju ett stort fall i Sverige, men det finns... I alla länder finns det något sånt där som man inte vet. Nej. Alltså hur... Nej, men jag har ju hört och sett jättemycket om i andra länder som USA och det. Det är ju helt... Nej, det är fruktansvärt. Men vad heter det? Min fina fru, nu är det så här. Ja, det är dit då. Ja, min Bobita. Jag tänkte så här att det är ju snart jul. Och grejen är så här. Det här avsnittet har vi spelat in senare, för det skulle ju kommit ett avsnitt på måndagen. Kommer du ihåg det? Ja. Men det vart ju något fel. Och det avsnittet är helt borta. Jajamän, den har inte kommit upp, och de sa att jag skulle skicka det här avsnittet så att de skulle se om det är någonting som var fel. Jag vet inte vad det är. Jag är inte så kunnig på det, utan jag skickade bara och de publicerade. Det skulle ha kommit 15 och jag la ju ut meddelande att det är strul, avsnittet kommer ner som. Nu vart det ju det här avsnittet. Den kommer ut väl, jag vet inte när de släpper ut den. Någon dag under veckan i alla fall. Ja. Så får vi se. Men det är ju i alla fall vecka 51. Vecka 52, måndag, så hade jag ju ändå tänkt att det blir ett juluppehåll. Yes. På podden. Nu har jag semester. Kära vänner. Så då vill jag ha dig. Ja. Mina kära vänner, då är det vecka, vad sa jag för vecka nu? 52 blir det ju
nästa vecka. Och podden är tillbaka vecka 4. Den 12 januari. Okej. Och inför nästa år så är det grejer på gång. Jajamän. Jag avslöjar ingenting, men den som lever, han får se. Spännande. Ja, men jag säger, det är bra grejer på gång. Så att vecka 3, den 12 januari. Fråga inte mig någonting. Den 12 januari, vecka 3, då är podden tillbaka, kära lyssnare. Så vi vill önska er en riktigt, riktigt god jul och ett gott nytt år. God jul och gott nytt år. Ja. Och tacka från botten av mitt hjärta. Jag höll på att säga något annat. Botten av mitt håll. Ja, ni vet hur jag är. Tackar så mycket för all stöd, support och för att ni lyssnar. Och det värmer i den här gammelmannens hjärta att ni gör det. Så att, och kom ihåg, behandla andra som du själv vill bli behandlad. Kärlek och respekt. Och en trevlig jul. Fira med varann. Men tänk på att julen är för barnen. Och inte för att man ska dricka sig full hemma när man har barn. För det är då många barn far illa. Faktiskt. Och med det, tack och hej. Ha det så bra. Hej då.